Hello, I am Wondemagen Belleta from Ethiopia. Currently, I am a student at the Tromso Academy of Contemporary Art. I was not pretty much informed about this academy, but I tried my best to get to know about it before I came here. So I found out that it's the most northest university in the world with different climatic condition and a different way of living and temperature and everything. So I really got inspired about it and I finally made it up here. Mainly I do painting and video installation and sometimes performance, but as a thought, my work centers in the context of identity, especially it concerns about Ethiopia. En grej som har varit väldigt bra för mig I alla fall med Kunstakademiet I Tromsø är att det är en väldigt liten akademi I förhållande till de flesta andra konsthögskolor och det tror jag är väldigt bra för inte bara för gemenskapen med de andra studenterna men för ens egen kreativa utveckling. Drömmen är väl att efter den här utbildningen kunna försörja sig som konstnär men det finns liksom ingen helt klar väg mot det målet utan alla arbetar på väldigt olika sätt. Jag heter Viktor Pedersen och jag är konstnär. Nyligen blev jag färdig med min bachelorgrad I samtidskunst här vid Kunstakademien I Tromsø. Det jeg synes var best med å gå på Kunstakademiet I Tromsø var at jeg fikk utrolig mye rom og tid til å tenke over hvem jeg var som kunstner og hva var det jeg var opptatt av. Det ble en plass der jeg kunne liksom dyrke min egen stemme. Hvis man velger Tromsø Kunstakademi som studiested, så skal man vite at man også velger et helt kunstmiljø. Og du blir en aktiv del av det med en gang. Det veldig lett å få til prosjekter. Det veldig blomstrende kunstscene I Tromsø. I have been working and experimenting as an artist for more than 10 years now. So there is no way out once I'm in it. So I would also love to make the best out of it in the future as well. Oavsett om jag lyckas bli framgångsrik som konstnär eller tjänar en massa pengar på det efter den här utbildningen så kommer jag alltid vara glad för att jag fick chansen att gå här. För att jag tror att man utvecklas på många sätt av en sån här utbildning, inte bara konstnärligt.